USA kommer försvara Taiwan militärt om Peking invaderar, det sa USAs president Joe Biden tidigare idag. Are you willing to get involved militarily to defend Taiwan if it comes to that? Yes. You are. That's a commitment we made. Men vad innebär då det här i praktiken? Jag säger välkommen hit till Kristina Sandklev, oberoende Kina-analytiker. Tack. Vad säger du om den här retoriken att USA skulle försvara Taiwan militärt? Ja, det är inte så himla förvånande. Jag skulle säga att det här är en följd av Ukraina-kriget och att Biden försöker visa tänderna lite grann och förklara för Kina att försök inte någonting här nu, medan det har ju varit väldigt mycket diskussioner kring att när, först så tar efter det här toppmötet som då Xi Jinping hade med Putin strax innan Peking OS-invigningen, att de skulle ha gjort en deal där vi tar Ukraina så kan ni ta Taiwan samtidigt, för då kommer inte västvärlden att mäkta med. Men så att jag skulle se det som en liksom lite visa tänderna att försöka inte med någonting här. Mm, att USA inte är för liksom, USA är upptagna med Ukraina, precis, för att kunna hålla... Precis. Att USA är helt enkelt inte tillräckligt upptagna med Ukraina. Och det här kan ju vara en anledning till att de inte faktiskt har skickat soldater till Ukraina, utan de skickar vapen. Mm. Och med Taiwan så har ju USA sedan länge, sedan 79, så har man i Taiwan's Relations Act har man då tillstånd att exportera vapen till Taiwan, vilket Folkrepubliken retar sig på väldigt mycket. Så varje gång de säljer något större så blir det alltid arga tongångar i Peking. Mm. Ja, men och Kina gick ju ganska snabbt ut och ja, uttalade sig. Men vad skulle krävas för att den här situationen skulle eskalera ytterligare? Ja, det som skulle krävas är väl att Kina faktiskt gjorde allvar av alla de hot och alla övningar som de har haft och gjort. Man har ju sett att de senaste åren har övat då attackflyg mot Taiwan och i många gånger, alltså väldigt, väldigt mycket, där man då svänger av precis när man närmar sig gränsen i luften då. Men och Folkets befrielsearmé har ju satsat väldigt mycket på att öva på landstigning. Man har till och med byggt upp inne i Kina en kopia av delar av Taipei för att öva då närstrid i stadsmiljö och så vidare. Och det här är ju liksom varje kinesisk soldats eller militärs dröm att få invadera Taiwan och få återinförliva den här utbrytarprovinsen med fastlandet. Men det är fortfarande så att USA är en större krigsmakt än Kina, så att de kan inte riktigt göra det här i dagsläget, även ifall viljan säkert finns. Mm. Men hur påverkar då de här uttalandena från Joe Biden Kinas och USAs relation? Ja, det kommer ju vara fortsatta sura toner, och det såg vi ju direkt från det kinesiska utrikesministeriet. De gick genast igång med sina vanliga uttalanden om att Taiwan är en del av Kina, det finns bara ett Kina, och det håller ju USA med om. Men, och att USA ska inte lägga sig i Kinas inre angelägenheter, att det här handlar om statssuveränitet och så vidare. Men jag tror att det här är ju en illa dold hemlighet, om jag säger så. Alla har ju vetat att det är klart att USA ställer upp för Taiwan ifall de skulle bli attackerade. Inte minst för att Taiwan är så viktigt för USA. Det är viktigt dels i regionen, med tanke på att man har då nära relationer med Sydkorea och Japan som är allierade, man har mycket trupper där. Och Taiwan är också en viktig partner och de har väldigt mycket halvledare och är helt enkelt viktigt högteknologiskt för USA. Mm. Men då, det har ju varit kyligt mellan USA och Kina länge, fortsätter vara det. Men då de här uttalandena, hur påverkar det här väst och kanske framförallt Sverige? När det gäller Sverige så tror jag att vårt framtida NATO-medlemskap påverkar relationerna med Kina mycket, mycket mer än vad USA säger om Taiwan. Det som man också kan tänka på med det här uttalandet är ju att nu imorgon så ska ju USA ha ett quad-möte med presidenterna från Japan, Indien och Australien.
Och det Biden försöker göra nu under sitt Asienbesök är lite grann att visa för Kina att vi i den demokratiska världen, vi står eniga mot auktoritära stater. Så att glöm att ni ska kunna skapa ett då auktoritärt block mot oss. För vi har med Ukraina-kriget så har ju den transatlantiska länken blivit väldigt, väldigt mycket starkare. Och nu håller han på att då öka den trans-Pacific, alltså trans-Stilla havet-länken också. Så att det handlar väldigt mycket om att visa att ni kan inte bete er riktigt hur ni vill. Även ifall ni tycker att ni ska kunna göra det. För vi i den demokratiska världen står upp för mänskliga rättigheter och demokrati och frihandel på alla på lika villkor. Och du sa här att du tror att Sveriges NATO-ansökan skapar mer press på relationen med Kina. Men vad är det som kan ske där, ser du? Ja, dels så ogillar ju Kina NATO väldigt mycket efter att NATO bombade den kinesiska ambassaden i Belgrad 1999 i samband med Kosovo-kriget. Men sen så har ju Sverige varit lite av ett favoritland för Kina tidigare, innan vi fick sura relationer 2015 i samband med Gui Minhai-kidnappningen. Och det har ju varit väldigt mycket så här att det har ju varit för att Sverige har varit ett neutralt land och vi har uppfattats som ett socialistiskt land som är lyckat då liksom. Men när man då går med i NATO och faktiskt också när vi gick med i EU så har man ju på något sätt visat att vi har valt en sida, att vi är inte neutrala längre. Mm. Men hur påverkas då alla kinesiska investeringar i Sverige? Jag tror att de inte påverkas särskilt mycket i dagsläget. Det beror på inom vilka områden. För att jag tror ju att en del, att NATO kommer ju att kräva att vi växlar upp när det gäller säkerhetstänk i Sverige. Och det finns ju en del företag som då är klassade som till exempel att Sverige sålde ju, den svenska staten till och med var det, som sålde två halvledarföretag till kinesiska företag som håller på med dubbel användning, det vill säga även arbetar tillverkar produkter som då kan användas militärt. Och det här tror jag att nu går det ju kanske inte att sälja tillbaka hur enkelt som helst, men det har ju gjorts faktiskt i USA tidigare att man har då tvingats. Så att jag tror att den typen av företagshändelser kan kanske inträffa. Jag tror däremot inte att Volvo Geely-affären tror jag inte kommer att beröras nämnvärt av detta. Mm. Stort tack Kristina Sandklev för att du kom hit. Tack.